Nu är jag på väg till en av Stockholms populäraste hamnar, Vaxholm. Den ligger på fastlandet och betraktas som porten till Stockholms mellersta skärgård. Och där finns det mer än 30 000 öar och naturhamnar att upptäcka. Så en typisk fredagseftermiddag under högsäsong är hela området totalt fullsatt av både fritidsbåtar, kommersiella jakter, reguljär skärgårdstrafik och även bilfärjor. Är det rusningstid ringer jag alltid gästhamnen i förväg. Jag vill veta om det finns plats för mig och hur det ser ut inne i hamnen innan jag kör in. Idag är det mitt i veckan, lågsäsong och ganska blåsigt, så jag vet att det inte kommer att finnas så många båtar inne i hamnen. Men eftersom jag är ensam ombord och jag har en kraftig, byig vind att kämpa emot ringer jag hamnen för att fråga om de kan vara med och ta emot mig. Jag vill också fråga dem vilken typ av båtplats som finns och de svarar att det finns gott om både y-bommar och mooringlinor. Jag heter Maria Lanér och jag är personlig tränare i motorbåtar och jag hjälper dig att bli en trygg och säker kapten. Jag har sedan 2016 coachat över 2000 individer och här delar jag med mig av mina bästa tips. Mooringlinor är tjocka och robusta tampar där ena änden är fäst på bryggan och den andra är förankrad permanent på sjöbotten en bit utanför bryggan. Istället för att använda ett ankare med risk för att trassla in sig i andra båtägares ankarlinor eller bojar som blir irriterande hinder i en trafikerad hamn är mooringlinor faktiskt en riktigt smart lösning. Förbered fendrar och förtampar innan du går in i hamnen. Om det är grov sjö och du behöver gå på däck, se till att hålla hårt i grabbhandtagen. Eller kör till ett lugnare område bortom trafik och vågor för att förbereda dina tampar och fendrar. Idag är det inte många båtar, men det blåser kraftigt med byvindar och i hamnen finns inga båtar som kan ge mig lite skydd för vinden. Så jag vill få en känsla för hur vinden påverkar mig när jag är i hamnen. Jag vill också se exakt vilken vindriktning jag kommer att ha där jag ska förtöja. Medan jag väntar på den hjälpsamma hamnpersonalen som ska komma till bryggan stannar jag upp farten bara för att se hur snabbt jag kommer att driva och åt vilket håll. Jag märker att så fort vinden träffar en av mina skrovsidor, i det här fallet babordsida, tar det inte många sekunder för mig att snabbt driva mot styrbord. Jag låter vinden vända min båt så att jag har aktern upp emot vinden och där väntar jag tills att jag ser handpersonalen komma ut på bryggan. Hon pekar ut exakt vad hon vill att jag ska lägga till och jag fortsätter att vända min båt. När jag närmar mig bryggan kommer vinden precis rakt emot mig. För en segelbåt med tung och djup köl är det inte något större problem att ha vinden rakt föröver vid tilläggning. Men för en motorbåt utan köl och med en vindkänslig för kan det bli en riktig utmaning. Och här ser du vad som kan hända. Så länge jag har rörelse framåt så går jag rakt, men så fort jag saktar ner blir det 50-50 chans om vinden kommer att skjuta min spetsiga vindkänsliga för åt babord eller styrbord. Det är i såna här lägen det är ganska skönt att ha en bogpropeller så att du snabbt kan rikta upp din båt. Nu känner jag att jag börjar komma för nära en annan båt, så handpersonalen får faktiskt vänta några minuter till medan jag tar ytterligare ett varv runt med min båt. Den här gången har jag mer fart framåt och när jag väl är framme vid bryggan bromsar jag upp farten genom att lägga i backen. Personalen står beredd med mooringlinan och tar emot min båt. Jag lämnar ratten och går till fören där handpersonalen lämnar över mooringlinan till mig. Sen tar hon en av mina förtampar och gör fast i bryggan medan jag går tillbaka till aktern och fäster mooringlinan. Den tjocka mooringlinan i aktern är slämmig och geggig, så var beredd på lite smutsigt vatten på både händer, kläder och båt. När jag har tajtat upp mooringlinan går jag tillbaka till fören och justerar båda förtamparna så att min båt ligger säkert förtöjd. Och så här kan slutresultatet se ut. När du ska lämna din plats, släpp tamparna i lä först. I det här fallet, då jag har vinden rakt mot fören, så släpper jag mooringlinan i aktern först. Jag går sedan till fören och släpper mina två förtampar på bryggan. Sedan går jag tillbaka till ratten och backar ut. Det finns många fördelar med mooringlinor och en av de största är att du inte behöver dra dig ut manuellt när du ska lämna.
Men se till att ge mooringlinan några sekunder att sjunka mot sjöbotten innan du backar så att du inte får den i propellen. Tack för att du tittade på denna film. Lämna gärna kommentarer och berätta om dina upplevelser. Känner du igen dig? Kanske du skulle göra något annorlunda? Klicka på tummen upp om du gillar denna film och ta även en titt på våra andra filmer. Dela och prenumerera så får du mer tips så fort det publiceras.